William Hall, we call this Pontus. And therefore, this is the Getty O'Hall. Since I am a little bit of a man, can you be a book Pontus? Pretty! We can search up on this part, or in her killer. And this is why I spill and do it in the middle. Oh, no, they can all come in, sorry. Så, vi ska spela vidare. Hallå! Vi ska spela vidare nu, så. Om det är vi. Fan, vad som är. Spela. Ja, det är det. Ja! Okej, så vet du det. Åh! Och så har jag svenskt en nypa den här filmen. Thank you.